Tjena Moss och varmt välkomna till mitt kök. Så här i mitten av januari kan det vara lite skralt i kassorna. Och då sitter det finfint med en billig, god och snabb pasta tycker jag. Så det är precis vad jag ska bjuda på idag. En härlig tonfiskpasta med kapris, citron, parmesan och rucola som faktiskt smakar lite sommar. Jag ska sätta igång med att hacka lite lök. Är på riktigt en otroligt snabb rätt. Så att nu kommer jag fräsa lök, vitlök och peperoncino, chili, lite olivolja. Samtidigt så slänger jag i tunn spaghetti capellini i saltat vatten och låter det koka upp. När pastan är färdig, då kommer såsen också vara klar. Supersnabbt och så gott. Huvudingredienserna i den här pastasåsen och det som ska gå in nu. Tonfisk på burk i olja. Lägg en extra slant på val av tonfisk för det lönar sig så många gånger. Och små kapersbär. Härlig sälta och lite så här kropp och köttighet i det där. Supersmaskigt. Så att, i med det i löken. Ska vi ta och hacka upp lite rucola, lite grovt sådär, som ska få gå ner och göra den här lite grön och god, den här rätten. Och sen så smaka upp den med lite citron och parmesan. Det här är ju som ni förstått ett perfekt sätt att servera en god, snabb och framförallt ganska billig pastarätt. Pasta är i alla fall i min familj väldigt tacksam för att hela familjen gillar det. Det går ofta väldigt, väldigt snabbt att göra och oftast har man ganska mycket ingredienser som behövs för att kunna göra en god pasta. Jag tycker att carbonara är en hit som är väldigt, väldigt god. Och där brukar inte jag alltid ha med bacon eller sidfläsk, utan man kan göra den vegetarisk också. Sen tycker jag att en god klassisk tomatsås är fruktansvärt härligt. Kan man lägga på lite extra parmesan bara så blir den lite god. Tonfisk kan ibland vara lite torr i sin karaktär. Och då har jag ett tips till dig. Ta lite av pastavattnet och red ut så att det faktiskt blir en sås av. Den har ju fullt med stärkelse i sig från pastan. Så då bara tar man och skedar över lite och låter det koka samman så har du en perfekt sås. I med rucolan, sen ska vi hälla av pastan. Sen är det dags att bara smaka av och servera. Det ska vara rikligt med nymalen svartpeppar i närheten. Så där hörni. Det här är en riktigt bra rätt som smakar mycket men kostar lite. Och det gillar vi så här i januari. Receptet hittar ni såklart på mittkök.se och jag tycker ni ska prova det ikväll. Imorgon ska ni bänka er för då är Roy Fares här. Och han bjuder som vanligt på smarriga sötsaker.